Frid och kära vänner, här är Jan Olin då, och vi har här en ny video i serien då, Stöt i basunen, del 2. Vi fortsätter och tittar på nätverket Salt and Light. I del 1 hörde vi ju tydligt Dave Richards i Göteborgskyrkan proklamera den nya apostoliska reformationen och dess läror. Salt and Light är ju ett nätverk då som jag vet en som har varit med där som säger följande. Absolut ingen får beträda en talarstol i deras församlingar i detta nätverk som inte håller med om deras vision och lära. New Apostolic Reformation, med andra ord. Att tala ut skapande ord och att insätta de här nya apostlarna och profeterna och de femfaldiga tjänsterna. Lägg noga märke till att det är det handlar om. Och sen det här nya gudsriket eller himmelriket då, som de påstår. Det är mycket intressant att veta då vilka namn som dyker upp på deras hemsida. Jag vet inte om alla är kvar, men det står så här, och de predikar då i de olika församlingarna här. Och ni gör rätt om ni vill ta reda på vad de här predikar och meddela oss sen. Då har du alltså Tom Bedford, England. Sen hörde vi Dave and Chris Richard, England. Buck Hudson, som vi tittar på nu, Sverige. Han har alltså samma grund och samma lära som Dave och Chris Richard, som är de här ledarna i Salt and Light Nordic alltså. Stefan Liv, Finland, Ingmar Aronsson, pastor i Malmö International Church, Mats Nordén, Citykyrkan Västerås, Christian Wendersten, Göteborgskyrkan, Håkan Gniste, Fristaden, Uddevalla. Gå in och lyssna vad de predikar, det är intressant, för de får ju inte säga något annat då än vad som är i visionen då. Och det kommer du snart att se, jag har smygtittat lite så jag vet att det är så de predikar ett och samma budskap. Och redan när vi började tjäna Gud, Elvor och jag, så sa Herren att ni kommer att få vara med om att varna folket för vad som kommer, alltså Guds folk. De som vill vandra med Herren. Och då sa han till oss att det kommer en karismatisk rörelse som kommer att ersätta grunden som ligger med en annan grund. När detta sker kommer det precis som ett tåg. Och det här tåget ser ut som ett segertåg. Och många, särskilt ungdomar, kommer att dras med på det här tåget. Och en del som vi känner var med på det här tåget också. Så det här är ju alltså ett väldigt stark villfarelse som kommer att komma. Och det står ju det att de falska profeterna ska till och med försöka bedra de utvalda. Så det är ju något att varna för. Och så visar Herren att de som hoppar på det här tåget kommer att gå rakt ner i ett hål. Och det står ju att den stora sjökan är ett djupt hål, alltså demonisk aktivitet, och riskerar att gå i fördärvet. Nu har Herren sagt åt oss att stå upp och varna för det här, för att det kommer att ta över de kristna konferenserna. Alltså läran som de står bakom kommer att ersätta den lära som en gång för alla har levererats åt apostlarna och profeterna att vaka över. Och nu säger man att det kommer något nytt. Och ni som såg det här mötet nu som skedde i Kalmar hos Enarsson, där den här norrmannen trädde upp, som flög över jorden och såg massa röda prickar och så, han har den här läran. Vill bara varna er vänner, ta er till vara, för den här andemakten som är bakom det här, det är ju inte kött och blod vi strider mot, utan det är ju en andemakt bakom. Och jag är förundrad att inte Guds folk har mer urskiljning. Vi blir ju totalt bedragna, vänner. Gode Gud, vi måste vakna upp, den intar
församlingen. Och vi står där för att vi har ju blivit lärda att vi ska inte döma och allting. Vi måste stå upp, vänner, och gå emot det här nu. I Efesierbrevet 2:17 vill jag läsa för er. Och de brukar citera det här och sen i Efesierbrevet 4 för, som en grund då för det här nya då, det här nya gudsriket som Gud kommer med. Som ersätter den grund som redan är lagd. Då står det så här. Han har kommit och predikat fred för er som var långt borta och fred för dem som var nära. Ty genom honom har vi i en och samma ande fått tillträde till Fadern. Du kan bara få den heliga ande om du lyder honom, står det ju då i Apostlagärningarna 5 till exempel. Alltså är ni inte längre gäster och främlingar utan medborgare tillsammans med det heliga och tillhör Guds familj. Det pratar man väldigt mycket om i Salt and Light, Guds familj. Ni är uppbyggda på apostlarnas och profeternas grund. Där hörnstenen är Jesus Kristus själv. Här står det i dåtid, men samtidigt i pågående form. Så grunden som är lagd ligger och det är läran som är en gång för alla är överlåtet då till det heliga att bevara. Som ni vet, som det står i Judas brev. Det råder ju ingen tvekan om att det här är de som dyker upp, som det står om i Judas brev och Petrus brevet, som vi ska ta oss till vara för. Genom honom fogas hela byggnaden samman och växer upp till ett heligt tempel i Herren. I honom blir också ni uppbyggda till en Guds boning genom anden. Nu lär NAR, alltså dessa nya apostlar och nya profeter som man talade om på Enarssons möte och man, som man talar om i Salt and Light. De kommer alltså med en ny falsk uppenbarelse om vad Gud vill göra i den här tiden. De menar på fullt allvar att de är denna grund som är lagd, vers 20 som vi läste. Och att det är på den, deras, alltså på nya apostoliska och profetiska uppenbarelser och auktoritet i andevärlden som den nya församlingen byggs upp på. Detta är alltså något som ersätter den sanna grunden med ny uppenbarelse från de nya apostlarna och profeterna. Och de ska visa er vad Gud säger nu istället för vad Gud har sagt. Och lägg noga märke till att det finns inget som helst tal om korset i deras konferenser och möten. Som sagt var, ingen får beträda en talarstol i deras församlingar, i det nätverk som inte håller med om deras vision och deras lära. Nu är vi framme vid något väldigt allvarligt. För tar man då och inför en ny grund så är ju det istället för, det vill säga, antikrists ande. Och jag är rädd för att många församlingar inte har den visdomen eller urskiljningen så man kan se vad som egentligen pågår. Gode Gud välsigna och bevara oss och resa upp sanna profeter, äkta profeter. Urskiljning är det som behövs i den här tiden. Gud välsigna er. Så fortsätter vi här och tittar lite på Buck Hudson. Då vet ni exakt vad han menar när han pratar om profeter. Han vill ha sanna profeter. Vi vet vilka de är. De är inte sanna alls. De vill bygga på den här nya grunden. Med den här nya uppenbarelsen. Nu är Buck Hudson i Norge och talar om vad Gud vill göra där i den nationen. Och vi vet ju redan vad hans kompis i ledningen i Salt and Light talar om. Han talar om New Apostolic Reformation, de sju bergen och NAR. Och givetvis menar ju Buck Hudson samma sak. Annars hade han aldrig fått vara ledare i Salt and Light. Håll till godo nu. Buck Hudson talar.
No. Nej. Let me say it again. No. Jag ska säga det till. Nej. It's time for the prophets to rise up in Scandinavia. Det är på tide att profeterna, de äkta profeterna, reser sig upp i Skandinavia. Who carry the word of the Lord. De som bär Guds ord. And who understand how to build people into it. Och förstår hur de bygger folk in i Guds ord. Okay, now I can just preach a blessing message and we can do breakthrough if that's what you want. Jag kan förkynna ett par som välsignelsesbudskap och vi kan få ett sånt gen. But I thought that what we were doing here was creating a foundation of what God wants to do in this nation. Var att skapa ett fundament för vad Gud önskar göra i vår nation. Can you say amen? Ja, ni hörde ju själva vad Bakalsson säger. Låt oss nu höra vad hans kompis Dave Richard påstår i Göteborgskyrkan. It is to be the church. Det är att vara församling. Which is God's family. Som är Guds familj. And to fulfill his mission. Och uppfylla hans mission. Which is the demonstration and the proclamation of his kingdom. Som är att demonstrera och proklamera hans kungarike. Into business. Into business. Mm-hmm. I affärsvärlden. Into education. I utbildningsvärlden. Into medicine. I medicinska världen, läkarvärlden, i den lag, advokater och politiken. We are to be salt and light throughout society. Vi ska vara salt och ljus i hela vårt samhälle. Not just one big lump of salt and join itself all together. Inte bara en enda stor klump salt som sitter ihop tillsammans. We have to be a people with a purpose to transform the kingdoms of this world into the kingdoms of our God and of his Christ. Vi måste vara ett folk som har som syfte och mission att förvandla de kungadömen som finns på våran jord till det kungadöme som finns i himlen. Now don't panic when you see into that. And so when we're talking about the prophetic, så när vi ska snacka om det profetiska, what in the world is it really? Så vad är det då det egentligen drejer sig om? In the Old Testament, i det gamla testamentet, the prophets were prophesying repent. Så profeterade profeterna om omvändelse. Change your way. Skift din riktning. Okay, judgment on the nations. Eller dom över nationer. And we think that that's exactly what has to happen in the New Testament. Och så tänker vi att det är om det sånt ska det också vara nu i vår nytestamentliga. So there's all kinds of people that are going around. Därför är det alla slags människor som går runt omkring idag. Prophesying the gloom and the doom. Och profeterar död och fördärvelse. Over this nation. Över den här nationen. Over this church. Eller den här menigheten. Over this ministry. Eller den här ministry. Over this family. Eller över den här familjen. Evidently they don't understand what that was really all about in the word of God. Men faktum är att de förstår egentligen inte vad det drejde sig om i Guds ord. How many of you know that God makes covenants and promises with his people? Hur många vet att Gud har pakter och löften till sitt folk? Can you say amen to that? Kan säga amen till det? There are over 600 promises in the Bible. Så i Bibeln är det över 600 olika löften. And there are at least 14 different covenants that he's made with man. Och minst 4 olika pakter som Gud har gjort med människor. In the Old Testament, i det gamla testamentet, he made a covenant with Israel. Så lagde Gud en pakt med Israels folk. With the people of God. Med Guds folk. And he was continually reminding people of that covenant through the prophets. Och genom profeterna så påminnet han hela tiden folket om den pakten. And he was calling those people back to fulfill that covenant. Och så kallade han människor tillbaka för att kunna få uppfylla den pakten. Okay, can you say amen to that? That's Bible. Det är alltså Bibeln. They were reminding people of the covenant. Profeterna minnet folk om den pakten. Repent, come back. Omvänd dig, kom tillbaka. In the New Testament. I det nya testamentet. Here's the only difference. Så är enda skillnaden följande. New Testament prophets build people into those covenants. Nytestamentliga profeter bygger folk in i dessa pakterna. And for a scripture, read Ephesians chapter 2, verses 17 through 21. Efeserne 2, vers 17 through 21. 17-21 fortäller om den här tingen. Because what it says there, för det står där, it says that the church is built on the revelation of Christ given to the apostles and the prophets. Det står att menigheten är byggd på uppenbarelsen av Kristus gitt genom apostlarna och profeterna.
And the foundation of that church is the revelation that Christ gives. Och fundamentet på menigheten är den uppenbarelsen som Kristus ger. It's not the apostles and prophets revelation, it's Christ's revelation. Alltså det är inte apostlarnas och profeternas uppenbarelse, men Kristus sin eller Guds sin uppenbarelse. But that revelation, men den uppenbarelsen, builds people together. Bygger folk samman. Because in Ephesians chapter 2 it talks about this person and this person being joined together. För Efesierbrevet 2 så står det om den här personen och den här personen som blir bygget knutet samman. To become one temple. För att bli ett tempel. A family. En familj. Right, look at somebody and say, I love you, baby. Se på en annan person och säg, jag älskar dig, vän min. I love you, baby. Okay. Now this is just all the foundation. Det här är det fundamentet. For this prophetic conference. För den här profetiska konferensen. If you get a prophetic word. Hvis du får ett profetiskt ord. My hope is that. Ja, då vill jag bara avsluta det här avsnittet Blås i basun nummer 2 med att sammanfatta vad som är sagt. Här i ligger alltså att de falska profeterna kan deklarera och proklamera och tala skapande ord som de får i sitt egna tankeliv, och då är ju allt profetia eftersom man då talar i den auktoritet som man har blivit lurad i att få. Och precis det talar jag och varnar Judas brev om. Så alla som profeterar här över Sverige och det, ni har ju hört i basun 1, vad man hämtar dig ifrån. Jo, från Kenneth Hagins läror. Att du kan tala skapande ord. Och det här håller ju på att dra ihop sig nu till det stora avfallet. Och Herren har ju sagt att vi ska träda upp. Varför det? Jo, därför att du, min kära vän, om du följer med det här tåget så riskerar du att gå evigt förlorad, och jag vill inte ha blod på mina händer. Jag är skyldig att meddela vad Herren har sagt, och detta pågår nu framför våra ögon. De tar över era konferenser, sa Herren, och i Kalmar gjorde de det. Lyssna nu till den här undervisningen i Kalmar och jämför med den här. Detta är alltså det stora avfallet. Gud välsigne er, så hörs vi säkert i del 3. Vi fortsätter med ämnet. Amen.